What the fuck is that? Oh my god. And the fraps. Yo, yo, yo. Ja, det ser jävla grejer. Du bara vänta, jag ska visa dig. Vad fan håller han på med? Hugs. I think he wants a hug. Ja, det går att flytta på den. What the fuck? Det ser ut som att han har jävligt roligt faktiskt. Jag är lite avundsjuk. Vad fan, hur gick det här till? Och nu vibrerar den också. Oh, he likes it. Oh, yes. Ah. Han rider symbian. Han gillar det som fan. Slå på den med. Oh no, he got free. No. Oh wait. What the fuck? He wants a hug. I'm gonna hug you. It's alright. Let's hug it out. Yes. Oh, very nice. Nej, nu blir han jobbig. Nu stänger vi in. Nej, men stäng in med det. In med det. Han kommer att brinna nu. Nej. In. Jävla idiot. Nu brinner han. Vänta, men Jan. Då exit. Nu. Jävla, vad mörkt det blir. Ah, you teleport me. Han blev tyst så fort du stängde. Ja. Okej, okay, I'm gonna.